Riksbanks besked med gå till börsen och Ericsson kan vara nära återköp. Det är tisdag den 23 september. Varmt välkomna till Börsfrukost. Med mig idag har jag Gabriel Mellqvist. Klockan är 5:09 och vi inväntar räntebesked om drygt en halvtimme. Den stora frågan är, blir det en sänkning eller inte? Ja, den stora spänningen får vi börja med eftersom vi inte riktigt vet. 70-30 någonstans ligger oddsen, 70 alltså för inte sänkning, att man avvecklar. Men det var ovanligt stor osäkerhet och väldigt ovanligt att att storbankernas chefsekonomer tycker så olika. Så en väldigt spännande dragkamp mellan fortsatt inflationstryck och en vikande eller mjuk konjunktur. Spännande att man är så oense. Är man lika oense inom direktionen, tror du? Ja, det tycker jag blir spännande att läsa. Det får vi läsa i protokollet så småningom, men också lyssna in på presskonferensen senare klockan 10 är det väl. Jag tror att samma osäkerhet återspeglas i direktionen på något sätt. Några vill ju förstås fortsätta ha restriktiva räntor, om de nu är det. Vi har ju en centralbanksränta på en styrränta på 2%. Det är ju ganska lågt. Så ja, återhämtning mot inflationsoro skapar nog oenighet på många håll, även i direktionen. Mycket intressant. Riksbanks protokoll nästa vecka på måndag att ha koll på. Vi gör också en intervju här med Susanne Spektor på Danske Bank 5:30 och tar emot Riksbanksbeskedet. Apropå den här oenigheten, det har ju också varit lite liknande i USA, eller hur? Ja, Stephen Mirren, den nya ledamoten, har varit ute och sagt att räntorna är för restriktiva och borde ligga närmare 2,5% som en neutral ränta. Kom ihåg att USA har ju mycket högre räntor än vad Sverige har på strax över 4%. Däremot är han ju inte ensam. Flera Fed-hökar kan vi säga, Bostic, Hammack och Musalem har varit ute med motsatta signaler och sagt alltså att det ska mycket till för att man ska kunna sänka räntan med tanke på just inflationsoron. Så en liknande dynamik i USA, men en lite mer isolerad sänkarsida även om man är presidenten på sin sida. Jag tror den falangen kan tänkas växa. Å andra sidan så vet vi ju inte vart inflationen tar vägen där, och ett annat ränteläge som sagt. Så är det. Marknaden verkar i alla fall inte tro på ett sånt scenario än heller. Den amerikanska tvåårsräntan har ju tickat upp den senaste tiden och står nu i knappt 3,6%. Har också fått lite blandade signaler ifrån tech- och halvledarsektorn. Den nederländska ASML kommer med nya mål idag inför sin investerardag där man spår en lägre omsättning för Q4 än väntat, vilket resulterar i 5-10% lägre omsättning andra halvåret jämfört med första. Lyft annars för techsektorn igår i USA och Asien idag. Nvidia lyfter 4% efter avtal med OpenAI. Man ska bygga datacenter, Gabriel. För $100 miljarder ska man bygga 10 gigawatts datacenter tillsammans med OpenAI, som du sa. Det här är ju liksom en gyllene spiral där Nvidia investerar i OpenAI som köper chips från Nvidia. Någon sa på X att det här påminner om när Ericsson för 25 år sedan hjälpte operatörer med finansiella investeringar, också finansiering för att köpa grejer i det egna bolaget. Då kallades det vendor financing och slutade i tårar. Spännande med Ericsson. Rapporteras ju också vara nära återköp enligt källor till EFN. Ska vi titta på en graf på Ericsson? Det verkar ju som att det skulle kunna vara välkomnat. Ja, om man tittar på en längre kursgraf på Ericsson så ser man ju varför man vill ha återköp eller extra utdelningar och inte den historiska kapitalförstöring som varit Ericssons paradgren. Få storbolag är bättre på att köpa dåliga grejer som de sen får skriva ner värdena på. Mycket bättre tycker många aktieägare att pengarna återförs till dem. Återköp ligger i tiden, en allt mer populär företeelse på Stockholmsbörsen som kommer ifrån USA. Så en spännande och intressant nyhet tycker jag. Verkligen. Inget som har bekräftats av bolaget än. Spännande att se hur det tas emot. Vad tror du? Jag tror att det kommer att skapa en uppgång i Ericsson. Jag tror att det är precis det här som många på marknaden vill se. Det blir också en garant på att man tar större ansvar för bolagets kassa i framtiden. Kanske att vi får se ett lyft i Ørsted också. Danska Ørsted har ju fått besked ifrån en
distriktsdomstol i Washington att man får fortsätta med sitt havsbaserade vindkraftsprojekt i USA, i alla fall tills vidare, det som alltså stoppades av Trump-administrationen för inte så länge sedan. Ja, och det säger man nu att man ska jobba klart så fort det bara går. Man vet ju inte när administrationen har ju en tendens att få sin vilja igenom ändå, trots domstolar. Så det är inte säkert att sista ordet är sagt, men det här är naturligtvis positivt för ett väldigt sargat Ørsted. Verkligen, och aktien den lyfter 8%, men är ju ner då 35% ungefär sedan början av augusti. Ericsson lyfter 1%, EQL Pharma backar 11%. Inte så konstigt. En vinstvarning ifrån EQL Pharma, ganska lilla EQL Pharma kan vi säga. Man har upplevt förseningar av leveranser från flera leverantörer, vilket resulterar i tappad försäljning. De här leveranserna kommer att komma tillbaka, men försäljningen som tappats går inte att reparera, skriver bolaget som alltså straffas för detta på börsen. Annars då, TF Bank får en köpstämpel, lyfter 4% och så ska vi väl även passa på att nämna Meds såklart, som börjar handlas på börsen idag. Ja, båda på sätt och vis börsnoteringsaktuella. TF Banks sektorkollega och konkurrent Norberg är på väg till börsen snart. Vi ska prata om det i Börslunch imorgon. Idag får vi Meds, förstås i sviterna utav apotekskollegan Apotea som gått väldigt starkt på börsen. Meds är mindre men har snabbare tillväxt. Jag tror att många investerare hoppas att man ska repetera branschkollegans prestation. Vi får se om det går, men intresset är stort. Aktien är kraftigt övertecknad. Så det kan nog bli en fin start för den här börsnykomlingen. Ja, det verkar som det handlas för 69,50 ungefär då på First North. Den svenska noteringsivern, nu har vi många bolag på väg in, förutom Nova så har vi Verisure som vi pratat mycket om, hyllas faktiskt i CNBC i en artikel där man noterar att Stockholmsbörsen tagit in 8 gånger så mycket kapital in i noteringar som Londonbörsen, som i och för sig har andra problem. Så full fart i Stockholm alltså. Full fart i Stockholm. Vi har ytterligare 2 agendapunkter att hålla koll på idag. Innan vi rundar av det så håller Thule telefonkonferens för investerare klockan 4. Jätteintressant. Vi gillar telefonkonferenser istället för analytikermassage. Vi gillar Thule och vill att det ska vända förstås för den svenska konsumenten och för Thule-familjen. Det ska bli spännande om vi får signaler om ett sånt skifte i eftermiddag när bolaget pratar med marknaden. Mycket spännande. Det är klockan 4. Vi inväntar också ett gäng industri-PMIer, även tjänste-PMIer från Europa och USA. Europa klockan 10, USA 3:15. Den makrosiffra förstås som betyder mest för börsen, åtminstone traditionellt. Vi har ju börjat dagen med PMI-data ifrån både Indien och Australien där det sett lite mjukare ut. Så det ska bli intressant att titta på den här datan när den ramlar in här i Europa också. Verkligen, men vad ska man säga då? I USA så väntas en liten minskning, men det sammanvägda indexet i alla fall landar på 54,6. Det är väl inte allt för illa, eller? Nej, 50 är ju jämviktsnivån, så 54 indikerar ju att USAs ekonomi fortfarande är stark och tuffar på i mångt och mycket väldigt väl. Passar ju väl in till centralbanksdiskussionen vi hade i början av den här diskussionen. Jag tror riktningen är väldigt viktig både för USA och Europa. Och jag tror att den här siffran som kanske tappat lite av sin forna glans men ändå kommer att betyda mycket för marknaden idag. Återstår snart bara att runda av. Gabriel, någonting annat att ha koll på idag? Vi har ett spännande börslunch. Vi ska prata om compounders eller förvärvsbolag. Det här är en svensk paradgren som gått väldigt, väldigt starkt, utklassat börsen i mångt och mycket. Bergman och Beving är väl en långkörare som vi kommer att prata väldigt mycket om. Adnan Hatzefendi som har skrivit en bok på det här ämnet är med tillsammans med Sino Engdalen Rischutti som är analytiker på Handelsbanken och som följer en väldigt het, väldigt spännande och väldigt svensk sektor. 11:45, missa inte det, och inte heller vår livesändning där vi tar emot Riksbanksbeskedet 9:55.